Men den här sprayen du står till exempel på utställning, ja, eller bilen blir lite lätt dammig, du vill få bort dammet utan att tvätta den och bara spraya på och torka av. Det här är så otroligt hög glans och super super hal yta. Jag har nog aldrig känt en så hal yta i hela mitt liv som den här sprayen ger. Så det är egentligen en att spraya på och torka av försiktigt så man inte får några repor då. Men jag tänkte visa lite kort hur man gör och att den även har rengörande egenskaper. Så vi tänkte visa igen, vi har sparat lite smuts på fälgarna till exempel. Och här har vi visat lite grann hur vi har torkat rent om det. Men vi ska göra en kort video här då om hur man använder den kommande touchless sprayen då. Tjena, då ska vi visa den nya Waterless Wash. Som är en, vad säger, du tvättar den fordonet om det är lite lätt dammigt. Stå på utställningar eller stå till garaget. Du vill snygga till den, få upp glansen. Lämna skydd, som ett vaxskydd kan man säga. Det är ett polymerskydd. Utan att få repor. Så man kan spraya på lacken, torka av. Jag brukar ofta spraya i duken lite grann. Den är väldigt dryg. Vi jobbar in den försiktigt, försiktigt då. För nu är den här ren ytan så. Och sen vända på torra sidan eller en extra duk med sig. Sen är man klar. Den innehåller lite cleaner också så att den gör rent om det skulle vara lite smutsigt. Det man ska tänka på om man kör på något som är lite dammigt, det kanske är lite smutsigt, är att då sprayar man sig. Man sprayar ut. Då drar man försiktigt med duken så den vänder sig uppåt. Så får man ta en ny del. Och också torka så man drar med sig så man inte drar runt smutsen så att säga i det då. När man har gjort det så eftertorkar man försiktigt då. Så det är väldigt viktigt att om det nu är lite dammigt och smutsigt, spraya, följ med upp, duken uppåt, så drar bort smutsen, dammet. Och sen torka av då. Det är jätteviktigt. Så vi ska visa på en smutsig fält som jag sparat lite smuts på. Hur bra cleaner den är och vad den kan göra för effekt. Vi gick testa. Så, jag har sparat lite smuts på fälgen här. Samma sak här, man kan spraya på direkt. Och torka av. Eller spraya duken då. Men försiktigt. Knappt bara röra fälgarna. Och duken. Med mjuk, mjuk duk. Och sen eftertorka då. Försiktigt. Får man rent, en blank yta och en väldigt hal smutsavstötande yta här då. Det blir super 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 hal. Så det är en bra cleaner i den. Lämna otroligt hal yta, hög glans. Och kommer att hålla smutsen borta. Det här gör att den blir så otroligt hal också, vilket gör att smutsen fastnar ju inte. Flugor och sånt i fronten kommer inte alls fastna lika lätt då. Så att håll utkik. Det här är nästa produktsläpp från oss på Kaka Products. En Waterless Washing Wax då, som kommer.